valet till regionen den 15 maj. Detta är ju ett jätteviktigt val, precis som alla andra val. Och det är också därför som vi lägger ner samma resurser på kampanjen som vid ett ordinarie val. Våran plakatkampanj är en del av en större kampanj som omfattar allt emellan information på sociala medier till reklam eller information i dagspressen och så vidare. Vi vill särskilt trycka just på möjligheten att förtidsrösta i det här valet. Vi tror att det är en viktig del för att få ett så bra valdeltagande som möjligt. Och detta förtidsröstande äger rum på lokala bibliotek runt omkring i staden. Också nere på Stora torget har vi en vallokal som vi hade i tidigare valet, dessutom ute i Knalleland. Den här plakatkampanjen är en del för att skapa en valatmosfär och en känsla för att det är ett val på gång i regionen och i Borås. Här har vi hjälp av Återbruk som är en del av arbetslivsförvaltningen som sätter upp plakat runt omkring på strategiska platser i stan. Kampanjen genomförs till största delen genom vår egen förvaltning, vår egen personal och det är också en del i det hela. Ja, och så är det viktigt att vi får våra invånare och gå och välja. Och det är därför som vi också har lagt in resurser på precis samma sätt som vi har gjort i vanliga valet. För att vi måste ha ett valdeltagande som verkligen speglar det som var vid det vanliga valet. Och det skulle vara en katastrof om vi bara fick ett valdeltagande neråt 40%. Så mellan 60 och 70 hoppas vi att vi ska kunna få, även om det nu kanske inte känns lika mycket för väljarna. Men regionsvalet är ju oerhört viktigt det också. Så det är anledningen till att vi försöker att göra lite extra för det här valet. Och att vi då använder våra egna resurser i kommunen. Ja. Då ska vi slå den här skylten på plats. Det är ju sådana här saker man är lite orolig för. Det är då det brukar kunna bli de riktigt fina bilderna. Jag hoppas att jag kan lita på dig. Okej, vill ni ha en? Det här kan jag inte bli dåligt. Okej.